Så lång är den. Roligt. Vad blir det för matrest? Rödbetor? Det blir en laxceviche. Laxceviche. Korv. Mango-smak i. Korv till barnen. Oxfilé och korv till de vuxna. Kalkon. Kalkonpinskorv och köttbullar. Och sen så är det marinerad kyckling. Oxfilé. Och sen så är det en chorizo. Mm. Till det så ska vi köra lite, vad säger man då? Ja, grönsaker. Varma grönsaker. Typ. Ja, men low calories. Mm. Rödbetor och lite gott då. Och på det toppar man med chips. Hejdå. Jag gillar inte sådär. Men du struntar i de där ostbollarna då? Men de är inte ens så starka. Nej, men strunta i dem. Vad sa du det? Strunta i dem. Och det här? Vann jag på vingolfen igår. Mm. Om fru Blank lyssnar på det här så hälsar din man att det är segern sötma. Vem är fru Blank? Hon läser din blogg. Nej men gud, vem är det? Mm, det är. Vem är det? Fru Blank, heter hon Blank efternamn? Mm. Nu är det barnprogram. Varje kväll när jag lägger mig, då är det jul. Lät det som man skulle säga. Hej Lupis. Skulle de åka taxi hit tjejerna eller skulle de åka kommunalt, det tror jag. Har ni sett min pelargon som jag har, som, den är som ett träd. Den är lika tjocka stammar som ett litet träd. Den är helt fantastisk den här pelargonen. Jättefin. Det luktar lite mynta. Koriander. Koriander.